Kjør! Ok. Vi kjører precis bredvid varandra så här. Hela tiden. Nej! Du krockar in. Nu måste jag bromsa här. Vad snackar du om? Vad snackar du om? Oj, min... Stå still. Åh nej, nu kommer det! Nu låter det så... Amen! Vafan! Nej! Alltså vad gör ni? Jag ska svänga. Kör offroad! Ska jag dra på afterburnern också nu? Jävlar nu! Nu kör vi motocross offroad här. Jävlar vad det studsar! One, report in! Oh, damage! Jävlar, där kommer inte klart! Vad fan hände? Jag tror jag sprängde en bomb. Nej, jag kan ju för fan inte flyga skiten! Critical damage! Åh, crap! Jävlar, det är driften nu. Ja, det är lugnt va? Ja. Dö inte nu. Han bara så kör ett flygplan. Jag har flygplan kvar. Han bara så kör ett flygplan kvar. Jag. Fan har du där inne? Vad är det? Han har en hemlig hangar med saker. One, rally up! Han har bilar! Okej, åk på den banan som är närmast havet. Ja, gör det. Och sen åker vi som det här hållet som möter oss. Nej, tvärtom. Kör bara, så kör vi på det. Åk bara. Jag kommer här nu. Längs med banan. Det är ju mitt Tristan också, så ni får akta för er. Är de mig? När du är för varandra. Du ska inte få komma ikapp mig. Jag kör fan ifrån dig. Jävlar! I'm so bad. Jag har också en bil. Jävlar! Vad hände? Klarar du dig? Tack bro. Vad gjorde du åker? Wow. Vad fan? Oh shit, how many are there? Jag får det. Varför? Du laggar lite. Det är konstigt. Jag kan inte vara här laggen. Vad typ säger. Oh, vilken ska man ta då? Jag vet inte. Jag tar den här gröna. Jag tycker du har överdrivit lite, Mattsson. Vad fan är det här? Ja, Mattsson. Tokyo. Nej, sluta då, snälla. kör Tokyo Drift i den här. Ja, jag ska det. Fuck, I'm hurt! När jag körde på en då var det inte physics på den. Okej, det är lugnt. Kör då. Det är lugnt, det ligger koner i vägen. Nej! Oh! What? Vad händer? Bombar du eller någonting? Jävlar, allting laggar nu.
Ska jag ta bort formation? Vad händer nu? Va? Nu är det jävla dödskallar överallt. Vadå? Det bara ligger dödskallar på marken. Så alltså, vad i helvete. LOL. Nu drar vi drifta borta bakom termobubblalen här. Termobubblalen. Vad är det som händer? Är det här borta terminalen? Termobubblalen. Man kan drifta inne på den där termobubblalen. Termobubblalen. Jag måste, kör inte på mig. Palisaden. Jag måste bara springa och värma lite mat, BB. Okej. Jag kidnappar han. Heter det bara med tre gurka eller... eller... Need help! Injured! Nej! Nej! Alltså, du får hämta mig och köra tillbaks mig. Nej, jag respawnar bara. Hur dör du då? Jag trycker på respawn. Ja, just det. Nej, jag gjorde sönder ett däck. Jävla däck! Jag tycker att du måste fixa. För fan! Ömtåliga bilhelvete! Jag kommer inte upp i luften. Nej! Vad händer? Ja, ah, fan. Nu är inne. Jävla tydligt connected. Du är still. Jag ska hämta nu. Testa. Ska vi kolla vad Filip har för volym på? Ja, kör. Titta, eller Filip. Ah? Gör inte någonting nu, bara. Var här. Får jag till inte serierat fel? Det kan det vara. Man hör i Philips högtalare. Ja. Alltså vad fan. Det där var ju sjukt. Den låter galet mycket alltså. Ready for order. Nu då. Jävlar. Jupp. Alltså, sluta man sån. Skrämmer mig alltså. Ska vi köra race eller? Åh oh, jävlar. Med flygplan. Eller vi kör med bilarna ut på vägarna bara, eller? Ja, och så kör vi såhär superrace liksom. Ja. Det är på återbörjan. Ska vi köra? Kör på. Men körde du då rakt fram när du kom upp i 900 eller körde du typ åkte upp hur långt som helst sen bara störta? 1900. Ah, men vad fan! Det åkte bara rätt in i grejen. Oj. Och du vet också. 4, 7, 1, 6, 5. Bara fortsätt. Oj, vad kom det där? Jag kommer ju på mittendelen nu. Längst bort typ, men jag kommer in mot mitten. Vi körde ut vid terminalen. Ska vi vänta på honom? Ja, det gör vi. Är det era tickar jag ser där borta? Ja, då borde det vara. Du ser alltid våra tickar. Jag tycker det är skönt när det är så där som valde jag har det. Men alltså någon står still då, så gör jag den här klassiska driftgrejen såhär. Det gick bra. Nej! Såhär då så. Nej! Kör ut i vägen då, så åker på lite solsemester. Vi har hyrat varsin bil. Vi ser turister, vi har hyrat. Fan! Fan då! Fy!
precis! Kan vi inte bara köra om allting? Alltså det var att snurra runt mitt på vägen. Okej, okay. Vi kör om allting. Sätt det på natt också. Åh oh, jävla vad mörkt det var. Jävlar. Nu är det fan... Nu är det fan mörkt. On. Jag hittar inte ens bilarna. Vart är de? De borde vara typ... Jag ska nog sänka grafiken tror jag. Jag tror jag säkert att det är ultra eller något. Jag ser bilarna. Jag ser typ shit. Mm. Där är de tror jag. Hoppa in i en bil och tända lamporna. Ja. Den är så tung. Åh oh, där! Fy fan vad grymt det ser ut. Åh. Oh. Vänta, kör inte in i mig. Jag håller bara på att backa ur här då. Bra. Vi backar till att ha linjen här som startlinjen. Vi sätter fronten i linjen. Utan ljus på. Mamma way. Min bil liksom där. Så bara byta. De tål ingenting. Mamma way, nu så. Den där människan måste verkligen slå på ljusen. Vem är det? Det är jag. Fan. Vilken knapp är lamporna på? L. Driftet och inte in i lamporna. Du krockar inte va? Nej, jag hoppas inte det. Jag är fortfarande vitt i allt. Det är så bara alla vackert. Släcker lamporna då, så slår man på dem samtidigt. Vänta. Vem ser klar för det går? Eller alltså, när Åke tänder sina lampor så kör vi. Va? Och vad är det för system eller? Då vinner jag. Vad fan? Då vinner jag Åke. Ja, vad var det för system? Nej, jag kör om han. Nej! Va? Det tar stopp här! De körde igång en jävla helikopter. ATV'n! Såg du ATV'n Madsson? Den flög åt helvete! Åh oh, jävlar! Vem var det som krockade redan borta? Det var din ATV som flög med, eller det ATV du körde på, den ligger där. Jag är searching for an criminal. Vi är med i fri få fan pö in på. The suspect is on foot, search by helicopter initiated. I found the red out of the Someone is behind me. Vad fan är jag? Där är rakt. Hej grabbar, vet du vad jag kom på? Nej vadå? Man har night vision. Jag hör den. Jag ser den. Jagar ni varandra eller? Oh, yeah. Fuck! Jag var för nära marken när jag släppte bomberna. För fan vad grymt det var. Va? Vad var det? Vem var det som precis pushade över mig? Inte jag. I see someone standing in the dead and shooting. Come. AHHHHH!
Hahaha! Jag rullar undan! Jävel! Ta han! Ta Filip! Ta Mats! Tristan! Ja, jag tar Mats! Vad händer? Vad är det som låter? Det låter. Oh. Det var 1100 20 meter över marken. Man hör det lite krig, ska vi köra. Nej men. Skadad. Nu kommer han igen. Skjut på han. Vi kan rycka upp i taran. Och nu. Nej, det var träd där, jag såg inte det. Jag åkte under elledningen så kom det till. Det kommer det, det kommer planet, kolla. Vart då, jag såg inte. Där. Jävlar.